Medeltida berättelser. En fartfylld lärorik radioserie för unga pojkar. Avsnitt 12. Bödeln Jaktulfs ödesdigra misstag. Bödeln Jaktulf vaknade av att konungen visslade. Ödade konung, säg mig din vilja. Konungen svarade inte utan viftade bara kokett med listan över alla det som skulle avrättas den morgonen. Bödeln Jaktulf bugade sig, klädde sig i sin svarta huva, greppade manhaftigt sin tvåhandade yxa tjejtjusaren och hoppade på sin pulka. Överst på listan fanns köpmannen Geppetto, den rikaste mannen i stan. Bödeln Jaktulf stormade in i hans hus, dräpte hans vakter, högg benen av hans son, ströp hans hund och med ett sista kraftigt slag skilde han köpmannen Geppettos huvud från kroppen innan denna ens han säga what the fuck. What the fuck? Yxan tjejtjusaren färgades röd av hjärteblodet, men bödeln Jaktulf var redan på väg mot nästa anhalt på konungens lista. Nunnan Ester var precis i färd med att mata de hemlösa barnen när plötsligt bödeln Jaktulf kom farandes på sin pulka och i bara farten högg nunnan Ester i fyra delar. Barnen skrek, men konungens vilja måste igenom och bödeln hörde inte skriken. Som tredje på listan stod drottningens mor och far och bödeln Jaktulf funderade en sekund över vilken orätt de kunde tänkas ha begått mot konungen, men han inte funderade desto mera innan han var framme vid deras palats. Han stormade in i vardagsrummet, kastade dolkar i vakternas ögon, krossade drottningmoderns finporslin med skallen och slungade iväg sin yxa tjejtjusaren som flög inom rummet i en vid båge och halshögg både drottningens far och mor i ett enda hugg för att sedan lemlästa också biskopen som var på besök. Guds frid i stugan! Bödeln Jaktulf blev först orolig när han såg den blödande biskopen, men ögnade snabbt igenom konungens lista och fann till sin glädje att även biskopen fanns på den. Men då insåg Jaktulf att det inte var listan över de människor som skulle avrättas som han hade i handen, utan listan på alla de som skulle bjudas in till kronprinsens dop. Nu var goda råd dyra och något måste göras. Bödeln Jaktulf slet sitt blodiga skägg över det misstag som hade skett och började omedelbart torka upp blodet och stoppa upp drottningens föräldrar med styrrox så att drottningen inte skulle märka något. Snart hördes drottningens steg i trappan och Jaktulf såg till sin förfärelse att han aldrig skulle hinna dölja sina dåd. Drottningen kom in i rummet och började skrika vid åsynen av hennes döda mors huvud slarvigt fastsutt på hennes döde fars knä. Bödeln Jaktulf hann inte förklara, han slängdes i finkan, hans pulka ställdes på museum och yxan tjejtjusaren såldes på eBay. Men vad hände med köpmannen Geppettos benlösa son? Han fick fantomsmärtor, trodde han var fantomen och blev till fantomen. Medeltida berättelser presenterades av Utbildningsstyrelsen.